Och hoppas att vi för en gångs skull kan få bygga upp typ lite batteri. Vi har ju bara typ en charge på batteri också. Och nu börjar det liksom bli ont om ammo, batterier. Oh, kolla. Här någonstans ska det finnas. More of those kids' lunchboxes. Thank you very much. The woods were dark. I held my breath. I could hear heavy footsteps out among the trees. I was scared. My heart beat in my chest like a small bird fluttering against its cage. I shivered. It was too cold. It was too cold. Oh. 9 pieces. Antagligen är jag väldigt dålig på att numera hitta såna här lådor. Ja, såna kanske inte medpacks direkt sådär. Men ammo och allt sånt där. Jag vet inte. Jag tycker jag utforskar spelet precis som vanligt, men just för stunden känns det som att vi är lite brist på saker. Nej, vi får inte komma ut. Det är en privat båtbrygga tyvärr. Här hade vi en till. Batteri, snälla, batteri. Ja, det var det ju också. Skönt. För det här spelet brukar ju oftast... Jag för mig att det var så i typ Alan Wake 1 också. Att spelet i sig hade resurs... Där var den. Vad heter det? Resurser brukar vara balanserade i lådorna, om man säger så. Och innan vi låser upp den där, då ska vi självklart springa ner här. There's a rhyme over here. Ja, tack för den. Här, jag trodde det var... Nu hoppas vi inte att det kommer upp massa sea people här. Okej, då ska vi kolla här då. 5 little monsters out of the sea competing to see who the winner will be. Okej, 5 monsters out of the sea. Monster då. Nu kommer det bli kaos här. Vi får räkna med att behöva springa sen då. They rocked their boats to find out who floats until one little monster did fall. Mama called out to the sea and cried. On the bottom they will rot if they will not stop rocking their boats. Doesn't look right. Okej, vänta, vi börjar om här då. 5 little monsters out of the sea competing to see who the winner will be. They rock the boats to find out who floats until the little monster did fall. Okej, monster in the boat. Mama called out of the sea. Mother här då. Huh. Okej, innan vi gör någonting här så ska vi bara klippa upp den där lilla escape path. Om de är 5 monsters så gillar inte jag det här. De är många. Nej, vi drar. Det brukar bara vara en så jävla ballockskit. Så.
Här står de och städar. De har ingen aning över vilka jävla parasiter som finns där borta. Jag har så lite ammo och allt sånt här, så därför drar vi inte vidare. Map då. Shoebox, my car, kult stash. There's another cult stash. Ja, den här var inte svår. Och för en gångs skull fanns det liksom lite... Oh! De vi behöver ha. Okej, det fanns ju en... Det var här inne, det fanns någon liten sparplats, va? Vi ska plocka den där. Alla står och svabbar golven, det är jätteskönt. Var det inte här inne det var? Här inne. Okej. Det känns som att jag droppar hagelbraken just nu. Vi droppar move. Och move. Då får vi plats med den. Vi droppar bort berlocken, eller hur? Då får vi plats med ammo som vi tror vi gör ändå. Det var shotgun ammo som vi inte kunde ta upp. Vi har pilar där. Vi kör bara 7 pilar, det är 2 laddade, 9 skott. Vi ska inte switcha reality, vi ska däremot spara ska vi göra. Slipper vi springa igenom den här skogen igen om inte skit händer. Shotgun och sen ska vi hit. Lockdoor, screwdriver, bolt cutter, kult stash. I övrigt verkar... där hade vi också en kult stash, okej. Vi har lite att plocka upp. Det är skönt att jag känner mig trygg här nu eftersom det är normala människor här. Nu kan jag utforska i lugn och ro och plocka upp de här kult stashen. Fear the dark, fear the woods. Vad stod det någonting? Kolla där var vi hittade. Vart var nästa stash? Kommer lite längre fram på. Och på den här bryggan, va? Eller? All cutters. Breaking and entering. Another one of those cult boxes. 1, 2, 3. Och så en fisk, okej? Okay? Det såg ut som att det skulle vara typ någon pelare i vattnet här. Det var en 6 på den. Shit, här satt du en jävel. Well, at least the fishes are biting again. They didn't like all that hubbub earlier, poor things. Då hade vi en 7 på den.
Då har vi 9. Okej, vi har en båt här. Den är högst upp. Så vi kör 6 och 9. Och så ska vi pröva 7 längst ner då. För fan, jag är så bra på vissa pussel. Men att de är... Okej. If you steal from the cult, then the cult will come for you. Carry more loot. Och då ska vi... Oh dear diner ska vi till nu. She wouldn't just wander off and not tell us, especially after all the weirdness of the lodge. Tjena kompis! We just had to follow some stupid internet rumors and solve the riddle for ourselves. The jukebox is out of order. Varför står någon och dansar där då? Vad det här inne var... Den hade vi klappat på. Ja, ja. Lite duktiga har vi varit. Här var screwdriver. Okay, there is some guy in the line got a piece of cherry pie, demand a free piece of apple, but he total ordered cherry. Oh, whatever. Dear diary, Cynthia has been acting up lately. Jaha. Det fanns typ ingenting här inne eller? Where's my loot? Här var det någon som satt och läste förut. Det var skönt att spola efter sig efter suttit där hela jävla kvällen. I can't get through this. Och då har vi Boltcutter där, det är typ det enda vi har hittat. De övriga, den parken har vi varit i. Boltcutter dessutom. I'm not ready for winter. There's less and less. Jag vill bara kolla en kort vända om loot, för här har vi en... Another cult stash. Worklog, okej, nu är det några tips här. Overprivileged town hall folks complaining about poor TV reception, hopefully not due to the paint job. Took a photo of the giant moose statue in the park. Great memento. Damn dog keeps digging up the flowers. Park trash. Dan needed fresh coat of paint. Painted an extra layer. Tried painting a large tree in the park. Replace a screw on the park bench. Och här är alltså en... Okej, park bench. Vi börjar där. Ja, för jag tänkte parken är ju ändå hyfsat nära här. Du ser pilar ifrån varandra. Det var ett park bench här.
Det var nummer 3 det. Den. Och då ska vi se här. Worklog. Park trash can. Park trash can. Det såg ut som att det var någonting. Park trash can. Vi lyckas vi bara hitta 2, då är det lugnt. Vi har allting i parken kanske. Där har vi en. Bad TV reception. Okej, vi har 2 som park trash can. Har vi här inne va? Du verkar vara lite creepy. 2 pilar upp. Och där satt de och parade varandra. Nej, nu tror jag vi har allting för att kunna klara det här. Men de satt ju bredvid varandra. Vänta. Our pretty town of folks complain about poor TV, hopefully not due to paint job. Okej, paint job, det var dem. Det var 2 trianglar som satt ihop och pekade uppåt. Det måste vara dem. Took a photo of the giant moose statue in the park. Who fucking cares about the moose? Damn dogs keep digging up the flowers. Park trash can needs a fresh paint of coat. Painted an extra layer. Okay. Purple. Replace the screw on the purple park bench. Är det den som ska vara där så? I mixed some shit up. Okej, ja men nu har vi Monsters live in the woods. Ja, tack för, vi vill inte dit. Weapon upgrades. Det ser ut som att vi ska få ett vapen till här. Vi använder pistolen rätt mycket. Increase magazine size. To stanna nu för en extended duration. Jag gillar den här shotgunnen alltså. Vi använder den rätt mycket. Och får tillbaka lite hälsa. Bolts slår into them med track bullets fire ner dem. Så skjuta en sådär och sen pam. Okej. Ja, vi får smaka på det lite grann här. Nu har vi ett val. Bara så vet, nu hoppar vi in i menyn. Jag gillar med den här menyn. Ja, vi ska kolla the cases här. Att här verkar vi ju klara. Jag antar, jag tänkte prata högt, att vi kan ta bilen och åka till Watery. Det var inte Watery, här var Watery. Och där har vi en kult stash där. Den är ju safe att ta. Inga problem. Vattnet har ju gått ner. Det är inga problem alls. Kanske finns loot här ute på den bryggan. Och han vill inte kolla. Den lockdoor hittar vi inte någon nyckel till. Vi har en kult stash där om vi springer hela ner till min trailer. Vi kan klippa upp den för att få en till kult stash. Och det är ju ammo överlag som finns i sånt där. Den där containern där uppe, den skiter vi. Den där bolten skiter vi för det var en massa dudes på vägen upp. Eller ska vi avvakta med det? Vi kollar även här då. Där är ju parkeringen om vi kommer dit. Då har vi en lockdoor som vill ha investigation. Jag tror att vi har missat någonting där då.
Så kommer vi, där har vi en container som vi kanske har missat. Och där har vi en container och en screwdriver, en container. Ja. Men vi kommer till rental cabins nu också, kan vi ta då. Det är ju ett ställe som, ja, vi får se vart det bär oss. Klockan har ju börjat stucka iväg också. Jag funderar på, har vi någon sheriff station? Är det här nere, sheriff station? Lower floor. Det finns ju ingen sparplats här. Det var dit vi skulle. Och det är nu, jag springer till... kolla kartan en sista gång. Okej, vi springer och sparar. Vi fixar, lyssnar på lite manuskript. Vi fixar cases. Okie dokie. I don't like the sounds coming from the station. Kan vi inte bara öppna den här och bara BAM! FBI! Those people just burst in here and expect others to clean up after them. That's me. Får vi lyssna lite på det här. Här då. Caseboard. Brightfall Get the Station. clicker to wake and make him fix his attempt to play God. That's the plan. But the FBC have him. Jävla FBC alltså. Tre, 4, 5. Det är inte så mycket kvar egentligen. Kolla. Klart. 2. Cult stashes. Frågan är om det finns olika slut på det här beroende på hur många sådana här man hittar. Om man måste hitta allting för att lösa mysteriet totalt eller inte. How to enter. Overlaps require pieces of art to enter. Is that because of the dark place's focus on art? Okay. Doesn't make sense. Wake needs to be the one to rewrite the ending. And I'll need to keep an eye on him. For later, okay. Oh. Cult symbols, sådär ja. Cult psychology.
Okay. Fact versus fiction. Why did mom leave? Doesn't look right. Yep. Så. The way Tor behaved, I'm surprised my mom hung around for as long as she did. But he is genuinely sorry. Record. Alltså det här placeras ut per automatik. Det var ju jävligt. Tor is here in the overlap. Gotta find him and get the fuck out. Jaha, men fact versus... Wake wrote Logan into the story. Aha. He had no right to use her like this. There is still time to make him fix it. I won't give him a choice. Vi missade en del där. För att kunna göra klart det hela det här kapitlet. Alltså. Ah, okej. Och later. Och later. Och later. Ah, jag vet inte varför inte blir av med dem. Okej, manuskript. Då ska vi se. Y. When Cynthia Weaver was downstairs at breakfast, Rose snuck into her room. With all the lamps in the room, it took her a while to find the one with an angel. Luckily, the dream Alan had sent her had been very clear. Rose was certain that Cynthia would not miss one lamp. She had so many. Tonight, Rose would put the lamp in a shoebox and let it sink into the garden pond. That's what Alan wanted. That's how she could help him. The thought made her whole body buzz with joy. Cynthia knew the lamp was missing the very moment she came back to her room. She was overcome by grief. It had been Tom's lamp, one of the few things that reminded her of him. It had not worked in a long time with the cord severed and the light switch gone. But there are other kinds of lights than the ones we can see. The invisible light of the angel lamp had held Cynthia together all these years. With tears welling in her eyes, she didn't see the shadows shifting in the corners of her room. The 81st annual Deer Fest was just around the corner. Everyone in Bright Falls was bustling. There were banners to be hung, pies baked, deer masks sold. Bright Falls had made the top 100 American small town lists for its modest, rustic charm. The town expected a lot of tourists this year, but a shadow hung over the Deer Fest preparations. The forecast promised rain. Fearful whispers promised more murders. The police were on high alert. Sheriff Breaker had deputies patrolling the streets at night. Bright Falls was no stranger to odd happenings. But to cancel Deerfest? Out of the question. The townsfolk were anxious. Their anticipation mixed with fear. People had restless dreams. The lights seemed dimmer. Floodwater pressed in on the town. And the shadows poured in with it. Okay. Every night was bingo night at the Valhalla nursing home. Each time Rose drew a ball from the cage and called out its number, some of the residents shouted bingo, no matter what was on their cards. Some of them sat mute, their cards full, never calling out. Some of them would try to steal the ball from her. Some of them would chastise the others for acting out. It was like herding a clouder of cats. Rose didn't mind. She liked cats. She knew she was where she was supposed to be,
with her little Vikings, waiting for the hero to come. Tonight, the residents were restless, more so than usual. Ati was wearing Blum's coveralls again. Tor stood by the phone. Too late. Rose saw the hammer in his hand. The garden lights started to flicker, the darkness and rain pressing against the windows. The time drew nigh. Rose woke up from another dream from her idol, another message. All through her morning routine, she was humming happily. So happily, she realized she was starting to forget what Alan had told her. Something about a hero who would come to save them all. And the hero... Rose frowned. This won't do, Rose Marigold. You know better than to forget. Something about knitwear. The hero... liked it? Rose nodded, determined. She'd use the knitwork to guide the hero to the secret stashes she had hid in the forest to help them. Knitwear to mark the spot. Alan will love that, she thought. Now she only needed the knitwork. Rose thought hard. Mandy May was always knitting. Mandy May would help her. Mandy May would help her. Ja, spännande. Ads, vi saknar en ad. Okej, caseboard är typ klart. Då ska vi bara manual saves bara över här då. Har vi spelat 20 och en halv timme. Ja, jag vill bara säga tack allesammans som har tittat. Vi syns i kommande streams. Jag droppar av nu. Ni får ha en fantastiskt trevlig, underbar morgon då. Tack för att ni tittat. Game on allesammans. Game on.